Alltså en grej jag har lärt mig i Japan. Håll käften. Skrik inte. Nu är det ingen här, nu kör vi det här. Hörni, välkomna tillbaka till Vem bor här Tokyo Edition. Alltså det här har varit min dröm. Jag har sagt så länge, jag bara tänk att få göra en Vem bor här i Tokyo. Och dagen är här. Alltså jag tycker att det här är så fett och det här ska bli så roligt. Är det någonting jag har lärt mig av Tokyo sen jag kom hit är att Tokyo är enormt. Alltså det är gigantiskt. Citykärnan är ungefär 10 minuter ifrån där vi står nu. Och då är det ändå så här grönt och fint. Alltså Tokyo är så grönt, så fint. Och alltså det finns så många olika områden. Och nu befinner vi oss i ett område som jag aldrig har varit i innan. Men här ska vi alltså besöka en följare till mig. Och jag är så glad för det. Jag kan fan inte hålla mig längre. Nu måste vi se vem det är som bor här. Hur är det att bo i Tokyo? Är det dyrt att bo i Tokyo? Dyker man på några så här kulturkrockar? Alltså vad gör den här människan i Tokyo? Varför Tokyo av alla ställen? Eller ja, det kan jag väl för sig köpa. Vet ni vad? Nu går vi in för jag kan inte hålla mig längre. Let's go! Vi ska tydligen upp här tror jag. Alltså man bor ju väldigt trångt. Alltså kolla här till närmaste granne. Det finns ju liksom inte jättemycket space. Men ja, nu går vi. Sa du nummer 201 Elin? 203, 202, 201! Men sa du inte till höger? Jo, då är det nog den här 201. Alltså Elin, förlåt mig. Men det är en väldigt liten dörr. Och väldigt tajt. Alltså okej. Och här står det tydligen då A201. Det är väldigt skönt att de även har översatt. Nu gör jag som jag brukar. Hallå! Ingen hemma. Men gud, vi är i Tokyo. På Vem bor här? Okej, hur får du in en säng i den här lägenheten? Det här är som New York. Hur får du in en säng och en soffa här inne? Det här är faktiskt det sjukaste. Det är liksom nästan som... Ja, nu har inte jag sett hela lägenheten än, men det känns liksom som att man går in i olika rum. Förstår du? Det här är alltså en liten hall. Direkt innanför dörren är hallen. Och här är badrummet. Så jag tänker att vi kilar in där på en gång. Ja, det var inte så mycket att kila in i kanske. Åh jävlar! Alltså återigen, jag älskar smarta lösningar! Att det finns ett badkar fast att badrummet är otroligt litet. Nej, jag vet att ni inte ser någonting. Ni ska snart få komma in, men jag måste bara säga. Det här känns nästan som en sån här hytt när vi åkte båt. Alltså förstår du lite känslan eller vad jag menar? Men alltså hallå, hur kan de ha varit så smarta att sätta in ett badkar? Jag älskar ju att bada. Med ett badkar på den här ytan. Nej men alltså, älskar smarta lösningar. Men vänta, nu förstår jag ingenting. Var är hennes säng? Hon är där uppe. Oh my god. Vänta, är det här? Vänta nu Elin. Är det här tvättmaskin? Eller är det AC? Är det en frys? Nej. Frysen är ju här. Och här var en... de här är ju jättegoda från 7-Eleven. Det är som grapes. Alltså jag måste nästan öppna dem. Nej men gud, jag kanske ska fråga när personen kommer om vi får öppna dem. Men gud, vad är det här för massa goda glassar? Va? Men gud. Den här personen har ju verkligen lärt sig vad det här är för mjölk. För man förstår ju inte vad det står. Om man då inte kan japanska. Det vet vi inte. Vänta nu, alltså det här är så gulligt så att jag håller på att smälla av. Är det här liksom tvn? Den är så gullig nu så att jag vet inte vad det är. Alltså det känns som att jag... Alltså va? Allt är liksom... Det känns som att allt är i miniatyr. Badkaret, tvn, klädställningen. Ikea-kassan. Också liten. Nej men gud, allt är litet Elin! Allt är litet! Nej men den här sizen har väl inte vi hemma? Nej. Den är så bra, jag vill ha den. Oh my god. Vänta nu, så här är alltså sängen. Vänta, här är någon kläder. Va? Nej men sluta. Jag älskar det. Oh my god. Men hon har ju ingen soffa vad jag förstår här då. Utan, men förlåt mig. Vi är i Japan, självklart. Det finns ingen soffa, fuck soffan. Alltså, det finns ett matcha-kit. Alltså det känns ändå som en klockren grej, eller? Älskar. Jaha, men här uppe var det lite stort Elin. Men här är liksom både en säng och sen lite plats för väska och så. Ja, häng med upp och kolla. Men vad är det här skåpet då som står? Nej, det här är något elskåp man inte ska öppna kanske. Vi rör inte det. Men det här är en till kyl. Alltså vet ni vad, nu känner jag så här. Vi måste sätta oss ner och prata. Men vad passande. Matchagodis. Men gud va? Men alltså det här är liksom någon så här choklad. Oj! Men gud, vi går all in på Japan här, jag älskar det. Det är klart det är matchagodis som har här. Jag tycker vi kan konstatera att det bor en person här. Det måste det göra.
känner jag. Sängen var inte heller stor, så att jag tror att så här, en 90-säng och den här ytan, det kan inte bo mer än en person. Men man vet aldrig. Men jag tror att det är en tjej som bor här. Jag undrar vad hon gör dock. Det känns som att hon är i Tokyo, jag tror att hon pluggar. Sen la jag märke till att det finns både ett fotostativ, liksom ett kamerastativ och mickar, Elin. Alltså nu säger jag någonting som jag säger jämt när du och jag har varit hos någon utomlands. Och har mickar. Ja, men så här att hon pluggar media kanske. Det känns som att det är det jag säger jämt. Men jag tycker det här är jättesvårt. Vad tycker du? Eller vad tänker du? Jag tänker att vi måste kolla lite på sådana här grejer. Vad är det hon liksom... Hon pluggar väl japanska eller? Aha. Kolla. Oh my fucking god. Det här är ju ett lexikon. Sukosi aliterafu. Men det står A inte few. på svenska. Är det engelska såklart? Hairu to enter. Och så är det tecknet. Hur ska man lära? Hur lär man sig alla tecken? Nej men det är så, alltså om man kan japanska då är man begåvad. Då har man ett IQ som är högre än någon annan, känner jag. För att det är, hur fan ska man komma ihåg tecken, Elin? Nej men alltså jag vet inte hur man skulle få in det. Det är också så att du ska få in nya språket, bara det. Men sen ska du också förstå tecknet för det. Jag tycker också att alla tecken ser likadana ut. Typ. Ja, fast det där är också fördomsfullt tror jag. För det gör de ju inte. Nej. Hur kan du säga det? De är ju jätteolika varandra. Men jag hör dig. Alltså det blir ju så här, hur fan håller man koll? Men det måste ju finnas någon logik i de här tecknena. Typ så här, är det här tecknet kanske flera ord? Att man lägger det på att så här, det här är L, det är O, det är R. Alltså förstår du? Eller nej, jag vet inte. Hi Mashite, nice to meet you. Jag kommer från Sverige, säger hon ju här. Sweden kara kimashita. Shumiwai roiko de... Det låter ju som finska det här. Shumiwai shashin desa. My hobby Men hon is... kan ändå skriva det med vanliga bokstäver. My hobby is photography, Elin. Hon jobbar med foto. Här svarar hon ju på allt. Frågor och svar. Kolla. Frågar hon på svaren då? Frågor. Eller svarar hon på frågor? What did you come to Japan to study? Okej, nej kanske inte. Aha. Shall I take the picture? Det är en good fras tycker jag. Shall I teach you how to make it? Shuman mande shuka. Alltså det funkar ju så, förstår jag det som, att du kan ju förstå japanska men du kanske inte kan tecknena. Men du kan också skriva från kanske ett vanligt alfabet också. Nu är vi så oallmänbildade, Elin, så jag vågar knappt uttrycka mig här. Man tänker ju att det är det här alfabetet, men de kanske även har vanligt. Det var fråga helt enkelt. Elin, jag känner att du och jag ska inte vara ute på det här djupa vattnet och gissa mer. Utan jag tycker att det är dags att ropa hit personen. Ska vi säga välkommen in? Ska vi det? Välkommen in! Oh my god! Hej! Hej! Jag var välkommen hem! Ja, men bor du här? Ja men typ, nu gör jag det i alla fall. Det var kul att se dig. Det är kul, kom! Du är tänkte jag så säga. fräsch. Nej gud, jag känner mig så ofräsch idag. Men du däremot är väldigt fräsch. Men jag ska till skolan så att... Det är det, skolan. Elin, vi Åh har nej, lite det. försörjer mig. Nej, det är jättebra. Du, vart ska vi slå oss ner? Ska vi sitta på golvet jag tänker kanske? du är gravid. Nej, men Du får herregud, vi slår oss Nej, ner på men- golvet, kom. Nej, Ja, men jag kan gud. sitta på bänken Nej här. men nej! Okej. Kom nu! Vad mysigt. Du var välkommen hem till mig. Ja. Hur ofta har du gäster här liksom? Alltså det är inte så ofta, men Nej. jag har haft besök några gånger. Så att det blir väldigt intimt. Alltså det är väldigt intimt. Ja. Men för att fråga på en gång, är du singel? Nej, det är inte. Så du bor inte ensam här? Jo, jag bor själv, men han bor i Sverige. Nej. Ja. Men vänta gud, alltså vi måste börja om från början. Okej. Så hur gammal är du? 34, 34, du är 91. 92. 90. Just det, jag fyller ju 36. Nej, men jag har precis fyllt 34 och jag är så här, Nej, jag är det- 32. Jag vet. 34 men då tycker jag vi känns- kör att jag är 34 och du är 32. Det tycker jag känns mycket, Ja, men mycket jag bättre. kan gärna vara 30. Ja, så. jag vet. Jag är gärna 27. Du Okej, bara... är det din bästa? Ja. Din Jag bästa tycker att ålder? 27 är en så här lite ålder som man känner sig fortfarande väldigt ung i. Mm. Förstår du vad jag menar? Alltså jag hade gärna varit yngre, men jag vill ha min hjärna som jag har nu. Exakt. Ja. Samma. Men okej, vi ska inte prata om det. Du bor i Tokyo. Ja. Hur länge har du gjort det? Sen i januari. Okej. Så att det är egentligen bara nästan ett halvår. Ja, 4 månader nu. Varför flyttade du till Tokyo? Tokyo har varit mitt drömresemål, alltså så länge jag kan minnas. Jag vet inte. Jag har alltid velat flytta utomlands en period. Men alltså dels har det inte varit någon bra timing, men jag har inte vetat vart jag ska flytta. Nej. Och så var jag här på en solresa förra året och jag blev ju kär direkt. Ja. Och tänkte så här, jag måste vara här längre än en semester. Så fort jag kom hem så började jag kolla lite olika alternativ, kollade visum och sådär. Man får vara här på turistvisum i 3 månader.
Okej. Men då får man inte jobba. Nej. Och jag vill gärna att pengar ska komma in, inte bara ut. För här kan man spendera pengar. Ja. Men jag tycker ändå typ, du vet ju mer än vad vi vet efter de här få dagarna. Men mat och sånt är ju billigare här. Ja, äta ute. På butiker också och handla hem. Ganska mycket billigare. Ja, ris dock är skitdyrt. Ris? Ris är Vänta, det makes you no dyrt. sense. Jag vet, men För vi åt en typ så här godaste sushin jag har ätit i hela mitt liv till exempel. Jag tror att det var typ 60 kronor per person för en middag med dryck och allting. det är skitbilligt. Svinbilligt. Men ris att köpa. Va? Nu, alltså, jag skäms typ för att jag kan typ inte säga hur mycket det är i svenska. Men jag tror en 2 kilos påse kostar runt 150-160 kronor. Och det är inte mer än i Sverige. Så det är inte bara dyrt för att vara i Japan, det är dyrare än i Sverige också. Men det makes you no sense. Nej, jag vet. Men okej, så då bestämde du dig bara, du blev kär och kände att här ska jag testa att bo lite. Ja, så Okej. att jag började kolla på alternativ så fort jag kom hem. Var i kontakt med några företag här. För jag tänkte men då kanske jag kan börja jobba. Men typ alla kräver japanska. Så Ja. Hur är det att bo i Tokyo då? Alltså för jag har ju redan stött på vissa kulturkrockar. ja, Alltså det så. har jag också. Och egentligen jag skulle säga så här, japaner är så jävla mycket mer polite än vad vi är. Ja. De är så mycket mer respektfulla till allmänhet och liksom så. Men det blir ju en kulturkrock. Ja, vad har du upplevt? Ja, till exempel när mina barn ringer och skriker på FaceTime och så pratar man i telefon på ett tåg. Ja. Det ska man ju inte göra. Nej. Nej. Typ sådana grejer eller bara typ man går på gatan och pratar högt, det gör ju inte folk. Nej. Berätta. Alltså så här, för dig som faktiskt bor här, vad är det för kulturkrockar man så här stöter på? Ja, alltså det är ju absolut en skillnad mellan att resa hit och bo här. Jag vet inte hur mycket timmar jag la ner på pappersarbete innan, även när jag kom hit. Typ ingenting är digitalt. Åh herregud. Vilket jag tycker är så... Det är också väldigt förvånande, för det känns som att alla pratar om att så här, Tokyo, det är framtiden och det är så här... Men det är det som är charmigt med Japan också, för att de kan vara så himla liksom, moderna och så. Men så betalar man med cash, typ överallt. Ja. Men jag skulle säga att på tunnelbanan, det är typ det största liksom, krocken. Men det Är det då att man ska vara tyst? Ja, men grejen är att det är så här, det är det här jag kan störa mig på lite. För att det finns ju regler. Alltså, det står tydligt, don't smoke here. Men sen, det är så mycket oskrivna regler som man bara ska fatta. Och Men det vad är då inte... typ? Vad är det för... Berätta, det här är Ja, men jättekul. typ prata på tunnelbanan, exempelvis. Alltså, när jag och min kille pratar på FaceTime, det är så här, hopp, då ska vi vara tyst i 30 minuter. Men får du prata med hörlurar på dig? Får Alltså du man prata? får ju, det är ju det. Men man vill ju inte vara den turisten heller som står och pratar på svenska och... Jaha, men vänta nu. störa. Så det var inte bara det att jag hade högtalare med barnen på FaceTime, det var också att jag pratade? Ja. Så ingen ska prata? Nej, men det är det man får ju. Det är det som Men är man så gör bara svårt inte att... det. Nej, exakt. Fast dock på kvällarna och helgerna då, när alla är fulla, då... Ja, då jävlar går de loss. Men det är inte som hemma, blåa linjen. Alltså Nej. då sitter folk och scrollar på TikTok med högsta volym. Ja, men det är också så jävla störande. Det är Det skitstörigt. är skitstörande. Ja. Men är det någon mer sån här oskriven regel som du känner att så här, det här är så annorlunda? Typ? Det är typ hur man kommunicerar. Svenska har jag alltid haft. Alltså att man ska vara lagom och sådär. Ja. Men jag tycker fan att vi har skinn på näsan i Sverige. Ja. Jag tycker ändå så här, om man vill ha någonting då kör man. Vet du vad, jag håller med dig. Ja. Nu Jag tror att det har ändrats. Du ska få säga ditt, men jag vill bara flika in och säga. En grej som jag verkligen har lagt märke till här i Japan, som jag sa till Elin senast idag, det var det här att alla japaner ställer sig så snällt bara i ledet. Alltså så här, det är ju kö. Det är ju alltid kö överallt. Ja. Även om du Ja. väntar på bussen eller vad du än väntar på så är det ju kö. Ja. Men det är ju ingen kö som i Sverige där folk börjar så här, hallå vad händer? Eller du vet, folk börjar liksom pusta och bli så här otåliga. Här, de står så här. Ja. På rakt led och bara snällt står där, helt polite. Ja, men det är många gånger som jag säger, fan jag måste med det där tåget, jag vill bara gå förbi. Ja, Men det är ingen som skulle tränga sig. Jag har ju aldrig trott på karma så hårt som när jag flyttar hit. Jag är såhär, nej men det kommer hända någonting. Ja, du kommer ju framförallt bli utskälld. Jag kommer bli utskickad ur landet, typ. Men gud! Nej, inte så, men ja. Nej men fortsätt vad du sa. Vad är det vi har mer skinn på näsan i Sverige. Men jag tycker det än vad man kanske har sagt om svenskar tidigare. Ja. Men det jag har märkt det är så här, man säger inte vad man vill rakt ut. Det är mycket sugarcoating här. Och det stör mig. Ja, det stör mig Skitmycket. skitmycket. För att
En grej jag har lagt märke till som ändå är annorlunda. Det är ju att, och rätta mig om jag har fel, men de flesta verkar inte ta i hand när de hälsar. Utan det är mycket liksom bugande eller? Ja, eller bugandet säger ju hela tiden. Jag går ju också och gör så. Ja, men är det så? Jag har anammat det här 100%. Men vänta, hur då liksom? Nej, Så men bara- jag vet inte. Det är så här, dels när man lämnar en restaurang eller alltså så här, tack så mycket, då blir det automatiskt. Men också när man går in i en butik och så här, det blir så här, vem ska gå in först? Och så får man en halv ögonkontakt och så bara... Bugar man. Ja. Men jag tycker det är charmigt ändå. Det tycker jag också är charmigt. Men hur ska man då veta? Jag vill ju veta namnet på den jag pratar med sen. Ja. Hur presenterar man sig liksom om man inte får ta i hand? Alltså säger man då så här, Klara? Ja, Eller? det blir typ den. Jaha, okej. Jag tror aldrig att jag skakar hand. Är det så? Ja, men jag vet heller inte om det är någonting man inte gör eller om det har bara blivit så. Ja, mer då? Ja, men vad ska jag ta? Men typ med matkulturen, det känns som att typ en grej som min kompis lärde mig, hon kom hit och hälsade på. Det är roligt att hon kunde mer så här kulturella grejer än vad jag gjorde. Bara som när man äter, innan man äter så säger man itadakimasu. Vilket betyder typ tack för maten eller så. Ja. När de kommer med den då? Ja, eller när man äter Okej. själv. Jaha, de säger det även med sig själva Ja, liksom? exakt. Okej. Och sen typ om du äter en ramen, det är en ganska stor boll, då behöver du inte lyfta upp den. Men så fort du har liksom en mindre skål som går att lyfta upp, då ska man gärna lyfta upp den och äta så. För Okej. att det är lite, inte dog behavior, men de tycker liksom att så här, det kan bli slafsigt. Alltså det är typ hundar som äter från skål direkt i skålen. Så den ska man plocka upp. För där tänker jag typ om man tänker på Sverige där. Då vill man ju att besticken förs till ansiktet och du ska ju inte ligga där nere. Nej. Det kanske är lite samma tänk men vi hade ju inte tagit upp vår tallrik. Det hade vi inte gjort. Nej, om vi ska prata om min fängelsehåla här då. Men alltså det har gjorts ett val med de här tapeterna. Aha. Nej, men det ser ut som att jag sitter i en cell. Skitsamma. Men Men alltså vänta lite nu när du säger det. Det är ju typ liksom, ska det föreställa stentapet eller vad är det här? Lite. det är väl någon billigare version. Nej, men det är så... Ja. För att ska vi vara helt transparenta med varandra så är det nästan lite barackkänsla. Ja. För ni bor ju väldigt trångt med varandra. Eller liksom, det är ju bara en dörr in och sen liksom, och Ja. det är nästan lite plastväggar emellan. Ja. Eller papp eller vad man säger. Det har Inte jag också plast en kanske. story. Nej. Vadå? Det är lyhört. Ja, jo. När jag satte min fot i den här lägenheten så luktade det skitmycket rök. Du, Alltså, det gjorde det tycker jag Ja. när vi kom in här. Bra, för då kan du bekräfta det. För när min kille var här, han bara, men Marie du överdriver. Men jag sa nej, det luktar rök, jag får panik, jag hatar rök. Så att samma dag så skrev jag till Hyresvärden. och var så här, jag ville vara polite, jag har aldrig varit otrevlig. Men jag var så här, det här måste åtgärdas. Du bara, I love the apartment but... I hate it. Fy fan, alltså. Men vad hur tog han det då? Men det är en ganska stor firma. Ja. Men de svarade efter typ 3 dagar och var så här, inget så här, I'm sorry. De länkade mig en lista med andra alternativ över hela Tokyo. Och jag direkt 15 alternativ, jag bara okej, de här kan jag tänka mig. De svarar 3 dagar senare bara, alla är fulla, återkommer några nya. Jag bara, Åh herregud, det bara så vi ja. höll på så. Och till Ja. slut jag bara, skicka en lista med de alternativen som jag kan faktiskt välja på kan istället. välja på. Ja. Så vi höll på så, 1,5 månad kanske. Sen blev det lite bättre, så då var jag så här. Och jag det är orkar också inte. så här, man har ju flyttat in nu liksom. Ja. Men vad sugarcoatar de mer då? Nu har inte jag jobbat i Tokyo, jag Nej. pluggar ju. Men, Ja, du pluggar. Ja, Vad pluggar du? japanska. Ja, du pluggar japanska, okej. Vi läste lite i din bok där. Ja. Hälsningsfraser och sådana grejer. Och då vill jag fråga, nu är jag så oallmänbildad som frågar det här. Men Japan har alltså ett alfabet med symbolerna. 3 olika alfabet. 3? Ja. Men vänta, men de har också vanliga bokstäver. För jag såg ju att du skrev ju med vanliga bokstäver. Men det är liksom, då skriver man in någonting som heter romanji. Och det är så som det uttalas, typ. Okej. Så det är mer för kanske icke-japaner, alltså hur man ska lära sig att uttala saker. Aha. Men har de 3 alfabet? Och alla lär sig alla de här alfabeten? Jag skulle säga till olika nivåer. De här tecknarna som ser helt galna ut, det är det svåraste. Och det Makes här... them sense på något sätt, de här tecknarna? Nej, inte den svåraste. Den tycker jag inte. Nej, men jag tänker, är ett tecken flera ord? Eller flera bokstäver? Ja, det kan vara. Det var det jag menade, Elin. Man kan plocka isär så att en kanji, de liksom
konstigaste. Det kan betyda ett ord så. Men tillsammans med en annan kanji, då kan det betyda någonting helt annat. Det makes no sense för min hjärna. Alltså jag tror att jag är för trög för att få in det här alltså, språket. Jag hade aldrig det har fått in det. tagit mig tid. Alltså, jag Men kan du det förstår inte japanska nu? Det skulle jag inte säga. Så bra i den inte. skolan. Men alltså, det är ju så standard hälsningsfraser. Jag skulle ändå säga att jag tar mig fram. Ja. Men nu finns ju ChatGPT och allting så att det går ju. Ja, alltså jag sitter med ChatGPT varje lunch och bara så här, jag äter inte fläsk eller Nej. färs. Typ, jag vill gärna ha Cola Zero. Det var typ så hela tiden. Ja. Okej, men du fick inga jobb då när du sökte. Nej. Vad hände sen då? Men då kollade jag på andra alternativ och tänkte att jag älskar språk. Jag tycker det är skitroligt. Och just med animen också, det hade varit kul att bara kunna kolla utan subtitles. Så då sökte jag till en skola. Processen började ganska tidigt. Jag tror att du behövde börja skicka in grejer redan i april. Och deadline var i augusti. Så att, Vad skickade du in då? oj, alltså betyg. Ända från liksom grundskolan. Va? Ja, det var en jättelång process. Är det CSN-berättigat? Ja, Okej. det är det. Ja. Och sen, jag var även tvungen att plugga 150 timmar japanska innan jag flyttade hit. Det Va? har jag glömt bort. Alltså det glömde jag ju bort så fort jag var klar med sista grejen. En grej som jag har inte upplevt det själv, Nej. för jag har en pojkvän. Men jag har flera singelvänner här som har dejtat. Ja. Och det tror jag skiljer sig ganska mycket från Sverige. På vilket sätt? Kommunikationen först och främst. Jag har hört, det här är liksom en återkommande grej som jag har hört så att jag antar att det stämmer. Ja. Det är väldigt mycket fokus på jobb och karriär här. Ja. Extremt. Och jag har fått för mig att det är väldigt mycket så här man ska vara duktig hela tiden. Alltså det är väldigt, vi pratade om det senast idag Elin. Att folk är väldigt så, man måste liksom bara, man ska hela tiden bara prestera och vara duktig. Ja. Och det tycker jag är, det är en krock för mig. För att för mig är work-life balance skitviktigt. Ja. Men de som har dejtat japanska män, jag vill inte dra alla över samma kust. Nej, Jag nej. vet inte. Nej. Men att man kanske hörs på morgonen, får man ett sms. Sen kanske vid lunch och sen på kvällen. Det är liksom, that's it. Och det här är liksom i datingstadiet. Fas. Ja. Jag hade aldrig... de, eller vadå? Ja, sen jobbar de. Men för att grejen är, vet du vad vi läste på? Nu vet inte jag alls om det här stämmer. För de verkar ju vara väldigt ambitiösa och liksom så. Men om man bara generaliserar liksom. Och det här var också när vi pratade med ChatGPT. För att vi lägger märke till mycket att vuxna personer går runt med gosedjur och sånt. Ja. Det är väldigt mycket sånt. Och vi satt och åt på ett ställe häromdagen och så på det här kaféet och så sitter två vuxna medelålders kvinnor som typ sitter och leker med sina gosedjur med varandra. Ja. De liksom byter lite och kommunicerar och bara den här. Alltså det var verkligen liksom, det var deras allt där. Och då frågade vi ChatGPT bara, hur kommer det här sig? För det här är ju så, det här är ju extremt annorlunda från Sverige får man ju ändå säga. Att så här, min mamma och hennes liksom kompis hade ju inte suttit med gosedjur på det sättet. Nej, liksom. då hade man blivit orolig. Jag dömer inte, men det är ju liksom, det är annorlunda. Ja. Och då sa ChatGPT då, som sagt jag vet inte om det här stämmer, så sa de det att japaner generellt jobbar så hårt att det blir liksom väldigt viktigt för dem att ha typ såna maskotar av något slag. Att så här, det blir en trygghet, att det finns något liksom att bara få vara lite lekfull och fantasifull och liksom så. Jag vet inte om det stämmer. Ja. Men jag har verkligen lagt märke till att det är en sån stor skillnad. För det hade aldrig hänt i Sverige att vuxna går ut med gosedjur. Nej. Men det Alltså ser på ju det på sättet. Nej, jag vet. Och så, det är ju på tunnelbanan också. Ja. Sen så tror jag att animen det hänger ju med från liksom barndomen för dem. För det är ändå här det kommer ifrån. Så det kanske hänger med i vuxen ålder liksom, att man aldrig kommer ifrån det. Jag har ju aldrig sett på anime. Nej. Min kille är ju som sagt besatt. Alltså han kan ju varenda grej liksom i det här. Och för mig är det mer så här, jag kopplar ihop den typen av TV. Nu vet jag att du också är ett fan, så jag ska inte säga så. Men jag kopplar ihop den typen av TV och program som lite barnsligt liksom. Barnsligt, Men lite det så här, är ju typ det. vad ska jag få ut av det här? Ja. Liksom, det är eldar och det är grejer. Och men det känns som något som Ivy hade kunnat kolla på. Men jag har ju förstått att det här är ju en hel värld. Ja. Och det verkar vara jättestort här. Liksom. Ja, Eller det är precis. stort här.
Så ja, nej men det är bara främmande liksom. Ja, men jag tror att jag hade ju den bilden också innan jag började kolla. Jag har bara kollat på det kanske i 5 år. Ja. Men det är faktiskt en väldigt bra story bakom den. När man kommer Det säger in i John det. också. Ja, men det är så här, alltså jag har gråtit så mycket. Jag trodde inte det här. Men va? Ja, du måste kolla på en. Men är det liksom vuxen, alltså det är inte ett barnprogram liksom? Nej. Nej, utan det är liksom vuxensaker som händer eller? Vuxensaker. Alltså jag tror säkert att det finns såna animes också. Men, Nej men eller liksom vad är det? Det är som en vanlig tecknad liksom. ja, men det är ändå, jag tror ändå att vissa kan vara extremt läskiga för barn. Och för mig, jag är skiträdd för allt, alltså skräckfilmer och sånt. Men det är ändå en djup story bakom de flesta skulle jag säga. Men det där verkar ju verkligen vara något kulturellt. Just med det här. Jag vet att när mamma var i Japan också så skickade hon på ett tåg som hade någon liksom sån här anime-figur. Ja, Som skulle... som ansikte typ. Ja, liksom, och det var... Den är läskig dock. Ja men jag blir så här. Det hade inte hänt i Sverige bara. Nej. Att plötsligt är gröna linjen Super Mario liksom. Eller jag vet inte, eller förstår ni vad jag menar? Ja. Att det är så här, what? Liksom. Det hade ju inte hänt. Men fan, det kanske hade blivit lite roligare då. Ja. Det kanske hade blivit lite mer lekfullt då. Men om man bara sammanfattar de här liksom krockarna eller vad vi ska kalla det, eller annorlunda liksom, grejerna. Känner du ändå att du har lätt att anpassa dig till det? Skulle du kunna leva ditt liv här? Skulle du vilja att din pojkvän flyttade hit och ni skulle eventuellt få barn här och liksom skapa en framtid här? Nej. Nej. Alltså jag älskar Japan. Ja. Det här kommer vara liksom my go-to Ja. att resa till. Men jag skulle ändå säga att, eller jag vet inte, jag är lite rädd för den här japanska arbetskulturen. För där är förväntansbilden att du kanske jobbar 13 timmar per dag. Jag vill hellre dra till Thailand och bo där istället. Hur är liksom, om man säger jämfört med Sverige, löner och sånt här? Vad kostar det att bo i den här lägenheten? Hur stor är den här lägenheten så att folk förstår? Här nere är det 14 och där uppe är det 10. Ja. Men där uppe går det ju inte riktigt att vara så mycket. Eller det är ju vid sängen där då. Ja, och jag går ju bara upp dit och sover. Det är inte så att om jag ska sitta och chilla, då är det stolen. Ja, då sitter du här. Ja, och det saknar jag. Jag vill bara hem och lägga mig på soffan hemma. Nu vill jag fråga igen det jag tänkte fråga innan. Jag glömmer hela tiden. Ja. Som sagt, det är 14 kvadrat här nere. Vad betalar du för att bo här? 100 000 yen. Vad är det? Och det är typ strax under 6 000. Ja, men det var ju bra. Det är faktiskt helt okej. Och då ingår Ja. allt i den här cellen. Vad ingår Förutom i internet. cellen? Alltså ingår sängen och det? Nej, det fick man hyra. Men jag åkte hellre till Shibuya och bar en madrass över Shibuya Scramble. Än att hyra en madrass. Men vänta, det är ju inte bara en madrass där uppe. Det är ju ändå en säng. Nej, men det är en trall typ underst. Vänta, gick du och köpte den här tjocka madrassen? 2 stycken. Men jag tog dem omgångar. Andra gången hjälpte min kille mig. Nej men sluta! Jag vet inte. Men den här får du hyra. Den hyr jag. Ja, det var snällt. Men, och den här lilla skrivbordet? Det här ingår, hårfön ingår, Oj. vattenkokare ingår, Kyl och frys ingår? kyl och frys, gas, vatten, el. Internet fick jag fixa själv för det var en process. Men avslutningsvis nu då, hur länge är du kvar i skolan? Jag kommer hem till Sverige på midsommarafton. Åh, snart! Ja, så nu är det bra att ni kanske inte hittar det, men jag har gjort här då i cellen. Jag tänkte det var passande att liksom göra så här check. Nej, har du gjort det? Ja, Vadå? Snälla visa det här. fan, jag skulle inte sagt någonting. Jag känner mig 99% klar nu. Herregud, ska jag visa den här? Ja! Här är det lite övning på såna här också. Vänta, så det här är alltså... Men vad är det här liksom? Ga? Alltså är det här G eller vad är det här? Herregud. Ja, det Kan man säga det här? här är typ den enklaste i alfabetet. Det här är den näst svåraste. Det här är hämtat från engelskan. Så typ när man har så här aisukrimu. Nej, det har jag aldrig hört. Ja, gissa vad det betyder. Ice cream. Ja. Alltså mycket ord är ju, mitt favoritord är blueberry. Nej men gud, blueberry. Visst är det gulligt? Nej, men vänta. Ja. Men det är ju lite lättare att förstå då. Ja, absolut. Men inte att skriva. Det här är Nej. ett helvete. Sen, jag har till och med rivit ur sidan med kanji. För den var så här, Den är bara omöjlig. nej men jag orkar inte. Nej. Men jag har en fråga till dig. Ja. Aisukrimu tabetai desu ka? Om jag vill ha glass. Ja! Ja, det vill Oh jag! my god, du är japan! Du klarar Arigato, arigato. Åh, kan du sista biten också? Sista biten av vad? Arigato.
Nej va? Är det en till bit där? Arigato gozaimasu. Nej men va? Det är tack så mycket. Ja. Men då säger jag bara tack. Ja. Jag har köpt 5 olika sorter till dig. Nej men va? Men gud vänta nu. Men vadå, vad är det här då? Ta fram allt. Vad är det här? De har inte jag testat, men jag tror att det är samma sak som de här. Vänta nu, de här också. Vänta, och den här. Så feel free Oh att my ta. god. Okej, så de här har jag testat innan. De här är ju riktigt nice. Älskar. Men det här är också en grej så här. Om man bara får generalisera att vi i Sverige är väldigt duktiga på godis, snacks, glass. Ja. När man är utomlands, jag tycker fortfarande Sverige är bättre Ja. på snacks. Ja. Men här var de här riktigt goda. Ja. Men hade man köpt dem hemma dock? När de smakar, för de smakar ju typ parfym. Och det hemma hade jag bara spottat ut direkt. Men jag kan säga så här, är ni i Japan så skulle jag ändå säga köp de här från 7-Eleven. För att de är ju riktigt goda fortfarande. De är skitgoda. Och jag älskar konsistensen. Jag de är liksom också. som, nej, men de är som en vindruva. Men det är väl glass eller? Det är ju inte en fryst vindruva. Det är typ snarare sorbet skulle jag säga. Men jag Varsågod. öppnar den här. Oj, den hade smält typ. Det här lär väl vara mango tror jag. Gud. Brain freeze. Jag förväntar mig mer. En liten mangoboll. Jag vill ha mer parfym. Min parfym, Ja. jag vet, det är så. Ja, De här var bättre. ja jag tycker jag. det. Alltså en grej vi måste prata om. Som jag helt har glömt nu, men vi ska avsluta. Det finns ju inga papperskorgar någonstans. Alltså du vet, jag har till och med varit så här. Åh, jag vill gå och köpa en matcha till exempel. Och sen bara, är det inte värt det, jag behöver gå med koppen en hel dag då. Ja. Men jag tror att det är på grund utav att det har varit terrorattentat. Ja, det är Tidigare, det. ja, i papperskorgar. Om det var någon bomb, alltså så. Ja, jag vet. Och då tog de bort dem. Exakt. Men om du går in på alltså Family Mart, vilken kombini som helst, där finns det Där ju. kan man ju slänga Ja. såklart. Så det är typ det. Det är Elin. Alltså de här är... Jag tycker mandel är godast. Men det här är inte mandel. Det här är choklad, tror jag. Inte okej. Ja, den här är god. Det här är bra. Den här är jättebra. Men det här är ju verkligen bara chokladglass och bra choklad. Ja. Det här var väl gott. Men du måste smaka the almond. Ja men visst. Jag blir chockad varje gång jag äter den här. Den är så jävla god. Oj. Den här är ju galen. Alltså den här var jättegod. Den smakar liksom grädde blandat med lite nötter typ. Och blandat med typ karamell. Det här är farligt. Jättegod. Ja. Vad är det där? Men den här kan, ja, den kan vara redo. Men ta en tugga av den. Alltså vi har ju det här märket hemma. Men dels av förpackningen, hur gullig? Ja. Alltså, Där är det alltså den här glassen. Så det är som ett litet kex med en god liten glass däremellan. Den här fitnessresan, den var inte tänkt för mig. Den var, du är på fitnessresa och du har skickat in mig på en annan resa. ja, Ja. precis. Vad Men det är min sista dag. Så. Nej, du tycker den här är bättre. Ja, men den här, om den hade funnits liksom i en större version. Vet du, det är någonting som smakar. Är det kexet som smakar lite plastigt? Det är också en stor skillnad. De använder så sjukt mycket plast här. Ja. Alltså överallt. Jag vet. Ni har köpt godis. Ja, Så är det plast utanpå. Sen ligger de i en till plast. Ja. Och sen ligger varje godis i en plast. och så smakar de plast. Ja, men Ja, men det, det är plast. Ja. Okej, men det här Det blir är 15 000 alltså... steg. Ja, det här är 15 000 min, det här är min favorit. Nej men faktiskt. va? Men du måste göra, jag har inte testat det själv, men det finns ju skitmycket så här hacks du kan göra på 7-Eleven. Men att man tar kaffe eller latte och så swirlar du. Va? Ja. Men gud vänta, så det här är en glass alltså? En mjukglass Jag typ, tycker eller? den här är så jävla god för det är en kombo av så här vanlig gräddglass och mjukglass. Nej, vänta. Men att du inte har testat den här? Ja, men alltså... Visst, den är så... Alltså nu har du något. Ja. Det här smakar exakt som en mjukglass hemma. Men Alltså, ändå exakt. typ konsistensen av gräddglass. Alltså, Men den här var bra. Ja. Vet du vad, det har varit sjukt kul att komma hem till dig i alla fall. ja men kul att du kom. Och nu tar vi inte i hand eller kramas utan vi gör ju bara... Nej, Ja. hajime master. Hajime master. Exakt. Tack för att ni har kollat. Vi ses snart igen. Hej då!